I'm loading. Just go. Vänner. Varför drar han inte? Han drar. Skidorna är med. Hoppas det. Grabbar, jag vill att ni sticker dit ganska pronto. Tack. Martin har vinklat, han är lugn. Han vinklar till oss. Vi kommer snart få besök och pistörer och sånt, så att bara visa upp lite lugn här.